Dub Shack. Remix a Method Man for you one time. Check, check, check. Yeah. M-E-T-H-O-D, man. Hej, jag heter Joakim Åslund, jag är 19 år och kommer från Åre. Jag har i år bestämt mig för att det är bättre för mig att stå bakom än framför kameran. Om ni ser så är inte jag den bästa skidåkaren, men jag försöker lyckas bättre bakom kameran. Här är mitt bidrag. I was taught only reach for the heat if you bust it. So when I lift this shirt, that's the end of discussion. Click crack, motherfuckers, I ain't trying to hear that. Click crack, motherfuckers, I ain't trying to hear that. Ja? Den där låten kan ni inte ha. Vadå då? Men det är ju Free Ride With You Awards. Okej. Okay. Men den här då? Yeah.